Så, för de av er som sitter i chatten eller för de som inte har läst briefingen så är i princip det här en rolig version av en uttagning för stridsflygplan. Så vi kommer följa en bestämd kurs. Ni kommer få instruktioner in flight som kommer att berätta för er vad det är ni ska göra härnäst. Men ni ska börja med att starta från den här basen, från bana... Nu kommer inte jag ihåg min egen briefing bara för det. Från... 25. Ja, 25. Jag behövde bara få siffran. Och flyga upp mot staden Poti. Och därifrån kommer ni då få hänvisning till nästa uppgift. När det kommer till de sektioner där ni ska flyga lågt så kommer grön rök att markera vägen. Den här gröna röken är visserligen bara aktiv i 5 minuter efter att den aktiverats. Men eftersom vi är så många så lär den fyllas på av alla. Så jag misstänker att det här kommer bara vara ett problem för sista man i kön. Komplett traffic, arkitektur. Det hade du gjort jättebra. Jag hade haft kul. Jag sparar den idén till någon gång i alla fall. Om vi någonsin kör om den här kursen med liksom något fullständigt vedervärdigt flygplan som man installerar hoken eller något annat dåligt. Wipa. 1-1, holding short, runway 2-5. 2-5. Jag stannar, se till om jag behöver köra längre fram. Jag trodde du skulle starta sen så... Trodde jag också. Jag tror inte att det är någon idé om att vi startar liksom alla från samma runway. Det tror jag är en recept för fullständig katastrof. Så starta du. Jag kan ju ta andra sidan här och sen så starta 5 sekunder efter dig. Yes, men jag kommer släppa iväg F5-an före mig. Jag vill inte liksom... Vi har visserligen båda två motorer, men där någonstans slutar liksom skillnaden i dragkraft. One on the run. Mina är nog något mindre än dina. Vi ska norrut, eller hur? Du har skrivit south i briefingen, men norrut är ju bullseye. Ja, du ska norrut. Jag skrev fel. Icon's pulling up. Brakes. Annars så har ni alltid färdvägen i briefingen. Alltså, i bildform också. Wipe on the way. Och vi kommer inte, förhoppningsvis inte spamma varandra med textmeddelanden heller. Tiger, du kan dra när du vill. Tiger, nu är jag. Yes, vår ryske vän har inte kraschat hittills. Har vi någon önskad höjd? Lågt. Den var låg där, det avgör ni bäst själva. Ja, jag glömde mina klaffar, inser jag. Men ja, ja. Motorstyrka får kompensera. Ja, vilket lägesbord kan man... Alla som är i luften har fått sin sitt första meddelande, eller hur? Japp. Bra, då fungerar den delen som den ska. Ja, man ska inte starta 14 med klaffarna, man ska starta med... Det finns ju de här inbyggda... Spoilers. Ja, precis. Ja, de glömde jag också, men ja. Det är bra ändå. Då sätter vi vingarna på auto och så följer vi efter er då. Gäster håller på med jäkligt mycket saker där bak. Look at that slow insect go. I must spare a few.
Vem har vi att snacka med om? Mig, eller? Hålla... Det här är 400. Knop. Har vi lite Fear the Bones. Just det, jag finns faktiskt en sak jag behöver kolla upp i den mån det är klokt att F-shift-M. Ska vi köra direkt eller ska jag cirkulera? Kör direkt. Rök till. Vilken är närmast? Blodmynningen är närmast. Ja, men... Där, där. Ja, 3-2. Du är inte under mig nu, eller så jag kan dyka? Jo, men jag är inte i närheten av dig. Jag är på din höga sida. Jag ser dig. Sukoyan. Vad är det som är fel? Alltså jag har flugit om er alla, märker jag nu. Och den spelar ut hela tiden. Det var någon varningslampa som blinkade. Du får väl trimma om. Hur kom kan jag? Kan refuela på er? Den Nacke kan jag inte refuela på, men det kan jag refuela på Batumi. Om ni måste. Okej, nu svänger jag in här. Jag ligger under dig. Copy. Jag ligger på din insida. SSR. Just det, man måste inte följa röken slaviskt, men så gott det går på låg höjd. Låg höjd, vad är liksom... Ja, men jag har vingarna på auto, så skyll på planet. Jag snackar med chatten. Ah, ja, nu vill jag inte riktigt ta ögonen från terrängen, så vi får köra med vingarna ute. Jag är väldigt, väldigt färsk i, eller inte färsk, jag är rostig i Tomcaten, så också därför jag valde den, så. Yes, grön rök, klockan 12. Det är grön rök markerar vägen. Och för de andra planen så finns det också gul rök som visar vägen för den delen. Ah, sådär.
Tack så mycket. Chatten påminner om att jag behövde trycka reset för att fixa. Ja. Jo, det måste man göra. Jag hoppas att det inte min rök stör er där bak. Nej, jag är långt ifrån den. Gott så. I höjd alltså. Du är ju på jättehögt upp ju. Jag måste vara det, för snart så kommer det en liten sak att flyga över. Alla är i luften. Så Sukhoian hade lite problem, men alla är tydligen i luften. Ja, det var glapp i kontakterna. Återigen, de där georgiska mekanikerna som var där. Så det blev lite field repairs där. Okej, okay, då kommer vi in över dammen. Och här ska det finnas ett bonusmål som vi får skjuta ett av. Som vi blir vackert på. Man kan alltid... Men det finns bortre sidan av... Sa du? Det var inte förrän bortre sidan av bassängen. Nej, utan det var liksom när bassängen tar slut. Yes. Och bonusmålen är alltid utmarkerade, antingen med grön rök eller med något landmärke som X-et då, då. Det är möjligt också att ni kommer se ett brinnande därför att någon... Men vi får se. Jag... Ah, fan. Jag är nära på att missa dem. Där var de ju. Hey, the sink rate's too high. Oh, Jester tyckte inte om det där. Jester tyckte min sink rate var oacceptabel. Rolling in. Jag fick iväg en burst mot ett bonusmål. Jag vet inte om jag träffade eller inte. Bonusmålet kommer vara lite till vänster så att ni är beredda på det. Framför den sista gröna röken. Där ser jag Akan A4s. Nu kommer vi till den delen jag fruktar. Det är nämligen att jag behöver göra en touch and go. Och jag borde tänkt på vilket flygplan jag hade valt när jag skrev den här skiten. Så, då ska vi bara välja. Var det skyltarna som var målet? Skyltarna är målet. Det vet man om man träffar det? Förhoppningsvis tack ju. Okej. Annars så... jag hade väntat mig att de där skyltarna skulle bli förstörda om man sköt på dem, men tydligen inte. Så, vi ska kolla vart i helsike vi är någonstans i relation till Senaki. Det är brytpunkt 6 som är Senaki, va? Det borde det vara, ja. Och touch and go. Ni behöver inte taxa eller någonting sånt. Det enda som gäller det är att landningsställen ska nudda startbanan i några sekunder. Det är alltså inte landa, utan det är ett bokstavligen touch and go. Under min övning så lyckades jag smälla däcken. Ja, det är någonting jag är väldigt, väldigt rädd för att göra. Ja, du vill väl landa under 300 i den. Ja, jag håller faktiskt redan på att sänka farten. Ja, det är inte i Sukhoi. Ja. Ja. I Sukhoi vill han dessutom inte bränna bromsskärmen det första han gör, visst tänker jag också. Nej, det liksom känns som att den inte behövs. Oh, jävlar, så vi kör den där benen ska sluta sen. Vi säkrar vår hot trigger också. Om någon kommer ihåg vinter tangenten ligger på skruva i. Sukhoian är så sent ute i hela i grejen så att den gröna röken verkar upphört för dig. Jajamän. P tror jag skjuter ner på. P som är Patrik. Men som tur är så flög jag runt den här ett par timmar sedan, så... Det var faktiskt ovanligt, eller väldigt
framåttänkande av dig så att du kommer ihåg, så att du pluggade in den i alla fall. Det gjorde faktiskt jag också. Jag la in de där waypointsen, fast... Wow, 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 wow! Satt! Nu! Vad hände?! Kontakten igen! Alltså, jag har kontrollen helt och hållet! Du gör en kobra! Ditt på satana! Hela nu helvete! Ja, du har bara en motor! What the... Och Jorgen jublar! Alltså, jag förstår inte vad som hände! Jag var inte rädd att vi disengagerar den här... vad heter det? Fly-by-wire. Kan man göra det på Sukhoyen? Ja, det kan man väl? Eller är det bara 27? Jag vet inte. Jag är inte expert på de planen. Den där FC-3 känner jag kan flyga till A10. Knappt. Jag tror det är... När jag hade köpt FC-3-flygplan skulle jag testa flanker. Jag kommer inte ihåg vilken jag började med, om det var vanliga flanker eller om det var SU-33. Men den första lyckades jag hamna i okontrollerbart flygläge på nästan direkt och ta mig ur. Den andra hamnade i okontrollerbart flygläge direkt och dog. Det gick inte. Ta sig ur. Så, då ska vi se om jag kan se Senaki här någonstans. Jag har använt F10-kartan rätt friskt. Men jag lade ju... Där har vi nog Senaki. Ja, du har ju en snubbe som kan liksom navigera och... Ja, det har jag faktiskt, men... Jag kom också på att eftersom det är touch and go behöver jag nog inte bekymra mig om... Försök inte sabba banan allt för mycket nu så att vi andra kan landa liksom. Ja, precis. Som sagt, ni behöver inte landa, ni behöver bara nudda den. Så om jag, när jag kraschar i början av den så finns det fortfarande väldigt mycket bana kvar åt er. Nej, sånt schysst. Nej, det här är faktiskt någonting jag är livrädd för. Och jag tror... Senaki traffic, Viper 1-1, inbound. Viper-piloten här är ju dessutom också antagligen... Sitter väl och är glad över att det inte är han som sitter i baksits. Han kommer ihåg vad som hände förra gången han satt i baksits när jag flög en Tomcat. För er som inte var med då, jag flög rakt in i ett hangarfartyg. Med honom ombord. Efter att någon av oss hade sagt, det här kommer gå bra. 400 feet. Är du nere än, eller vad fan är du någonstans? Snack in traffic. 300 feet. Ditt framljus är helt snett och vänster. Bana 2-7 inbound. 100 feet. Angel 6. Viper 1-1, final. Fan också, jag behöver nudda den förbannade banan också. Yes! Jag tror att mina hjul överlevde det där, men jag har gjort en touch. Jajamensan. Första touch and go. Ja, trash it. Om du vill köra kommentatorn istället får du jättegärna göra det. Ja, då ska vi se här. Då är det airfix nästa och ingående landning. Kommer lite svett där. Show off, han har strålkastarna på här. Och där slog han i backen. Och försvinner uppåt igen. Vår vän FM, han plockade tydligen med sig lite fler bränsletankar än vad jag gav honom. Kanske. Och här har vi Horneten i... Alltså Blue Angels-målningen är så jävla snygg. Det går inte att säga någonting annat om. Runway to sell. Shooter är på väg mot krysset.
Du har visuellt på krysset, kommer in och anfaller något av målen, antar jag. Målen befinner sig på krysset vid mitten och vid de olika sidorna. De ni flyger in längs med någon av kryssens rakor, då kommer ni ligga i bra läge för att skjuta på ett av dem. Så att ni vet om det. Men de här målen är inte markerade med annat än just krysset. Just det, kanske ska stå över till air to ground också. Inte ha kvar landningsläget på Hudden. Det var bara kristna och sånt. Det var några mål på den här turen. Ja, just det, man ska följa... Krysset har målen. And you're up. Tror du jag fick in en träff på det där målet? Sådär. Vi får helt enkelt kolla på attackljusen. Jag är på väg för Batumi Touch and Go. Runway 3-1. Viper 1-1, rolling in on targets. Och ja, efter Batumis lilla labyrint i canyon där så finns det de tredje bonusmålen. Och som sagt, man behöver inte skjuta bonusmålen om man inte vill. Men det rekommenderas ju eftersom de är värda en poäng var. Ja, det där är definitivt en träff. Jajamensan. Och så då slår vi över till landning igen, så blir vi lite nervösa inför inbound Batumi. 31 alltså. Det är från mot vattnet, det vill säga du kommer in från land mot vattnet. Tanken är då att man efter touch and go ska kunna svänga runt. Ja, det är ju den lite jobbigare approachen, det är inte så ofta man kommer det hållet. Nej, enligt märken att banan så landas från alla hållet. Från vattnet. Ja, fast nu gör vi ju inte en landning ut. Touch and go, så. Annars så skulle jag hålla med er att om det var så att vi skulle landa för att stanna där, då skulle vi komma in från vattnet. Men vi kan säga så här, ni får komma in från vattnet om ni vill, men jag är just nu på väg in från land, så... Det är dumt att komma från olika håll. Ja, vi kör som du har sagt. Bad. Viper, 1-1, inbound. Chris area, Ike coming in from the north. Engaging targets. Bad to me, this is Tomcat. Top Gun 1, we up. 300. Thank you, Jester. 200 feet. Thank you, Jester. 100 feet. Happy. Fan, ska du flyga ner målet, eller? Ska inte det vara sånt? Batsumi, we are departing. Det var nog en väldigt slarvig touch and go, men... Batsumi traffic, airfix on final.
Intruder har klarerat Batumi och är på väg in mot sista veckan. Be aware, traffic in the area. Jag ser någon klockan 12. Ja, det är jag. Do you feel the need? Not right now, because I'm landing. Jimmy Traffic, I go inbound, runway 3-1, touch and go. Vad sa du? Kommentatorn? Att det blir lite trångt på landningsbanan med tanke på hur långsamt Airfix flyger. Ja, jag är på väg mot sista bonusmålen i alla fall. Jag är ändå rätt glad över att de inte går att förstöra, därför att eller att vi hittills misslyckats med det i alla fall. Och trigger... Ah, fan också. Det var inte en träff. Jag tror fan mig jag kommer runt och... Jag tänker ta en vända till på bonusmålen. Det är ändå på vägen hem. Så. Jag träffar... Jimmy Traffic, runway inside. Airfix has left the area. En tredje raden bonusmålen finns på en bergstopp. Vilket ni vet om ni har tittat på briefingbilderna. Great. Jag tror det där var en träff. Looking jag får... good there, I go. Thank you, my bar. Here's some firecrackers for ya. Oh. B-E-A, beautiful. Traffic Echo short final. Jag tycker vi ser en F5. Yes. Skippy landar in i rök. I call shenanigans. Kom ihåg att det bara är touch and go. Du behöver inte stanna planet. Jag ska följa IK in bara för nöjes skull, alltså. Skulle du följa floden innan, vad fan var det? Ja, den gröna röken visar vägen. Kör du på väg här? Efter att ha bränt av alla facklor vi fick idag.
Var glad över att det inte är 1 april idag, Hornet och Viper för övrigt. Det hade varit väldigt kul att se resultatet annars. För er som inte är medvetna om det, så fanns det ett 1 aprilskämt i Hornet och Viper, där när man försökte fälla ut landningsställen så startades då ett kasinospel. Där man var tvungen att få 3 landningsställen i rad för att landningsstället skulle fällas ut. Det här räckte inte, man kunde också vinna klaffar, man kunde vinna luftbroms, man kunde vinna motorfel och man kunde vinna att bli utskjuten ur planet. Det här upptäckte jag... Hur gick det för dig i slutet? Jag fick ju motorstopp. Ja, just det, så var det. Jag stoppade mig själv från att säga jinxa mig själv. Och sen så visade det sig att jag stoppade mig själv för sent. Jag hade jinxat mig själv. För jag sa bokstavligen att någonting stil med... Det är tur att vi inte har fått... nu ska inte jag säga det, för då får jag säkert ett motorstopp. Sen så snurrade jag på hela grejen, och då vann jag ett motorstopp. Du kom ju på marken till slut i varje fall. Lite hårdare än vad det var avsett, men ja. Så, jag tror att jag har slagit på spoilers. Det är spoilers till both, eller hur? Ja, nu behöver du bara dubbla flaps. Jag fattar. Så trycker jag ut spoilersna automatiskt. And ladies and gentlemen, from your right, dedication pass, Viper team. Jaha, du hade redan hunnit hit. Have your cameras ready. Here he comes, Viper team. Kör nio gener. Snackar du om mig eller Airfix? Tjena! Då är jag på väg in för landning. Det är nu tävlingen börjar. Precis, det är nu tävlingen börjar. Vilket håller du på väg åt? Jag? Ja. Jag är på väg in för landning. Ja, han har sagt 2-5. Ja, jag bara tänker, flygplatsen ligger åt det hållet. Ja, jag håller på och svänger in. Den ligger dessutom på marken. Fan, jag hinner ju föra dig ner. Jag tror fortfarande jag har Akan Ammo kvar annars, men okej. Okay. Du får försöka om du vill, men jag tar inget ansvar för om jag råkar krossa ditt lilla plastflygplan. Din lilla Airfix-modell. Jag skojar bara, jag landar ju med glide slope och landningshastighet, så du kommer ju hinna före mig ner. Du ska använda DLC:n också på fjorton. Fråga? This will be fun. Ja, det kommer det, därför att det här kommer inte... Jag kan inte tänka mig att det här går bra. Kommer lite traffic, Ico inbound. From the east. Jag tror inte att jag ska försöka fortsätta den här inflygningen. Nej, du var alldeles för högt upp. Shooter avbryter din flygning. Svänger runt. Men jag är i alla fall nöjd med att jag insåg det. Det finns en period i mitt liv då jag bara glatt hade tänkt, det löser sig säkert. Nej, det löser sig inte. Det finns flygplan man kan fuska ner på marken, Hornet. Och sen så finns det andra plan. Tycker inte Hornet är så jävla lättlandad. Det är inte Sumus. Alltså... Och 5 sekunder efter Erik sa det där så fick han ett tungt objektiv i huvudet. Den är lättare än 14, absolut. Men Viggen och så vidare är betydligt lättare. Det säger jag inte emot.
Men Viggen har jag landat så jäkla många gånger, så den, alltså, där kan jag korrigera en dålig inflygning. Jag vet att reversatorn kommer rädda mig i slutändan liksom. Länge jag inte knäcker landningsställen liksom. Completed traffic, I can inbound runway. Får se, vi har F5:an ligger lite längre bort, så på den punkten har jag inte oroa. Jag är borta vid banänden, så jag är inte i vägen för någon. Och där kommer Ico ner, för det ser jag också. Viper 1-1, left the active. Av någon anledning så skulle det passa med lite Pavarotti nu när vi landar, Ico. Brukar det vara ett blåmålade flygplan med mycket rök bakom landar. 100 feet. Fan, hälften soppa kvar. Jag hade inte behövt köra så. Reserverat. Jag har 2700 pounds kvar, så jag hade också kunnat. Oops! Daisy! Kommer det traffic runway vägen? Det här kommer bli en tragedi. Oj. Det här blir inget bra. Vi får se om jag kan taxa. Det här var inte min mest briljanta landning, om vi säger så. Ja, du brinner inte i alla fall, det är bra. Jag brinner inte, jag verkar inte ha några större skador. Jorgerna är jätteimponerade. I någon av mina touch and goes så måste jag ha skadat landningsställen. Det är antagligen det som har hänt. Antagligen Batumi, för där höll jag inte riktigt uppsikt på vad fan det var jag gjorde. Eller rätt sagt, jag är rätt övertygad om att sina... Om att, alltså jag gled på Batumi, så F5-man, du borde kunna klara dig in, men tänk på att det är en krympling på banan just nu. Det är fattat, jag försöker hålla vänster. Men, jag svänger av banan bara några sekunder, så. Men spoilers fungerar i alla fall, så den saken lyckades jag med. Fun fact, det första flygplan som jag lyckades landa, starta, det var faktiskt F5-an. Det var under Georgia at War som jag lyckades flera gånger landa F5-an och sen så startade den för att gå iväg med raketanfall. Georgina applåderar Tomcatten som har överlevt allt. Även sin pilot. Ja, det ser ut som det är lite punktering där. Ja, båda bakhjulen. Men ändå bra jobbat i både F5 och F14. Mer, alltså, jag borde bara flyga F14 mer, inska. Jag tycker om planet. Det är svårt att inte göra det. Ska jag bara parkera bredvid er också. Men det gick bättre för mig än vad det gick för Sukhoien i alla fall. Stackars Sukhoien. Du, georgiska mekaniker. Team georgiska mekaniker wins the day.
citat, glappkontakt i kontrollen, citat. Ja, den var åtminstone riktigt. Jag har en analog kabel mellan joysticken och min throttle. Och den, ibland glappar den.